Men vad är det här? Nej, herregud! Det är din björn! Nej! Far Cry Primal är ett open world-spel som utspelar sig på stenåldern. Och man får ha djur som kompisar. Man får väl också sätta... Det gillar du, va? Jo, jag tycker jättemycket om det. Men om jag har förstått det här spelet rätt så är de inte bara kompisar, utan man måste också sätta spjut i dem, skjuta pilar i dem. Måste. Alltså man kan ju, om man vill, så kan man ju bara tämja djur. Okej. Okay. Och ha dem som sina vänner. Ja. Kanske man måste, no, visst, kanske man måste döda något djur så att de får mat ibland också. Man matar större djur med mindre djur. Ja. Vet du, Susanne, varför mammutarna dog ut? För det fanns inga papper där. Nej, utan för ungefär 120 000 år sedan så var det en massa klimatförändringar. Och forskarna är oense att var det på grund av det eller för att de också jagades. Så de nästan dog ut. Men på Sibirien för 4 000 år sedan så fanns det en några kvar. Okej. Och nu är vi då på stenåldern och Susanne har en påskbrasa. Inte påskbrasa, det är en bonfire. Mm. Man ska tända sådana här för att få den nya liksom, sån här fast travel-ställen. Som det tidigare var också, att i de här tidigare Far Cry-spelen så skulle man också klättra upp i de här tornen. Ja. Ja. Okay. Men nu är det sådana här istället, det är liksom några fiender där som vaktar dem. Och sen... Men det är mycket lättare det att man tänder eld på en brasa istället för att hoppa upp på ett... Tänk att jag måste trycka för det där. Ser. Snyggt! Det var man kan tända eld på alla sina vapen i det här. Jag tycker att det är lite roligt, men det är ganska farligt också. Jag brukar tända en eld på mig själv. Ja. Lite Far Cry 4. Parkour. Ja. Nu känns det sådär som att jag har kommit så pass långt i det här spelet att jag har typ alla saker. Ja. Jag tror faktiskt att jag har alla. Och jag har lite liksom beslutsångest, sådär att vad ska jag använda? Mest använda det här spjutet. Mm. Men det där... Man har då tre olika pilbågar, två olika clubs. Behövs det två olika clubs? Nej, det behövs inte. Alltså, men är det two-handed då? Jo, men det behövs inte. För att sen, varför skulle man använda den här dåliga sen när man har fått den där? Ja, okej. Okay. Och sen har man en massa några sådana här shards som är jätteklumpiga att använda, så jag brukar inte alls använda dem. Okay. Så har man bait. Ja. Det är ju typ det viktigaste. Det är så, det som man använder när man ska tämja de här djuren. Okay. Och hunting traps. Och lite bomber. Ja. Men spjuta är nog det som funkar bäst, tycker jag, på pilbågen. Jag tycker kanske att... Jag saknar liksom inte alls det här som om man jämför liksom med tidigare Far Cry-spelen, så det handlar mycket om liksom vapen. Och då har jag spelat mycket med snippo just liksom. Och, när Susanne säger snippo som är hon sniper. Snippo. Ja. Det är ju helt... Men det har ju, alltså Far Cry har ju haft så här 50 olika vapen. Ja, ja. Och alltså här är ju inte ändå så många, men jag tycker att med tanke på hur den här vapen det är så känns det som att det är helt tillräckligt om inte lite för mycket än. Mm. Och jag tycker liksom att de har kompenserat ganska bra för det här att liksom man inte kunna ha på samma vis då långdistansvapen och sånt här och, liksom, och inte på samma vis ställt som man har haft tidigare. Mm. Men de har lite andra metoder. Mm. Till exempel den här. Så istället för att kunna tagga fiender liksom på långt håll så där du sitter med din sniper. Ja, tack. Så har du ugglan som du skickar iväg. Ugge. Va? Jag tänkte snippo. Ugge. Ugge, vi har ugge, ja. Ja. Och så kan man då tagga fiender. Men det där är jätteroligt. Ja, det. Det är som det är en liksom... stenåldersdrone. Ja. Och den kan ju göra mer än bara tagga dem också. Den kan faktiskt... Nej, nu är den lite för långt bort. Kan den släppa fågelbajs på en fiende? Nej. Det ska vara bra. Där var en miss, tycker jag. Det är en brist i det här spelet. En sån här fiskmås. Kan man göra det där hela tiden? Nej, men det var för att jag tog tillbaka den liksom själv och väntade inte på att då jag hade gjort någonting. Så här är nu då en sån här stenåldersby. Ja, och det här är mina fiender. Ja. Nu släpper vi där en bomb. Så den kan släppa bomber? Ja, men ser du vad det är? Det är bin. Ja. Det tycker jag att det är helt vansinnigt coolt. Alltså, ugglorna var såna assholes på stenåldern. Ja. Flyger omkring och släpper bin. Han tänker nog gå och larma någon nu den där. Ja. Men man kan ju liksom kolla in ingen hela det här. Ingen ska tro på honom när han är sån här. Det kom en uggla som släppte bin på mig. Ja. Men jag tycker att det är jätteroligt det där att man liksom
kan kolla in där allting med ugglan och sen liksom har den attackerat några fiender och då fattar det där är dina djur nu då? Ja, nu har jag min badger här med mig någonstans, var är han? Där. Jätteroligt. Ja, och han är en tuff jävel. Ja. Han är dessutom immun mot det där, vad heter det, poison? Gift? Gift. Så det där, så han är jättebra att ha för det finns en massa fiender som kastar gift på en. Mm. Men de har ju lite olika funktioner de här djuren och det står här vad de är bra på. Mm. Där har vi en som attackerar då fiender utan att de som finns i närheten märker. Mm. De här kattdjuren är egentligen liksom bra på stealth, att om man vill så här hålla sig. Nu är det ju en outpost som jag försöker ta över och man får extra XP om man gör det utan att de märker det ändå att om man använder stealth. Mm. Så det lönar det sig att ha ett kattdjur med. Mm. Sen har vi vargar och något sen här jyckar. Finns det också en bichon frisé som har liksom noll i strength, speed och stealth men maxpoäng i att skrika så att alla fiender ser varandra? Nej. Okej. Okay. Det... Kanske kommer det DLC det då? Men det finns, ja, björnen. Det är lite som en björn då. Den drar ju uppmärksamheten till just sig. Just det, den har inte så bra stealth. Ja. Ja. Ska man slåss så då kan man ha en björn med. Okay. Och vad ska du ta för djur nu då? Nu tänkte jag nu när de kommer ju att se mig, men att jag tar nu en katt ändå för det är ju så som man borde ha. Ja. Och då springer badgern iväg. Ja, och så kommer det en ny. Där kommer den. Jag kan gå och möta den så den känner sig välkommen. No. Det här är en sån här ovanlig svart. Den är nog väl dresserad när den kan stå i vattnet sådär. Ja. Mm. Det här älskar jag, den där liksom animationen när man får paja sina djur. Jag tycker att det är så härligt. Det där är värt pengarna redan. Ja. Och det är ju nog egentligen liksom, det är ju det här med djuren. Det är att man kan tämja djur och ha dem och strida med en där liksom. Nej, inte med en vid ens sida. Hjälpa en i strid. Mm. Det är ju liksom det absolut bästa med det här spelet. Nu skickar jag den där kissen på den där fienden. Ah, så nu kan du bara liksom och så kan jag ta den andra. Häftigt. Jag tycker kanske att eftersom det här är det som är liksom annorlunda i det här spelet, det är någonting som är lite liksom sådär extra med det, så tycker jag att de skulle ha kunnat fokusera lite mera på det kanske. Och mera på det här just att de här djuren har olika styrkor. Oj nej, nu har de dödat min kissemiss. Medan du bara simmar omkring, kör lite rundsim där. Här nu. Nej, men herregud. Handen tar det ju. Det kan så, alltså jag känner så för den här katten att den bara ligger tills den får lite kött. Nu har de kallat på till styrkor hit mera fiender på väg. Nu tror jag att vi tar en björn istället för att jag vill inte att den här katten dör på nytt. Det var inte helt rättvist att om det här stod att det skulle vara svåra fiender så att om de är sådär att de liksom bara dödar den direkt så tycker jag inte att det är det. Men har du liksom... Men vad är det här? Nej, herregud! Det är din björn. Nej, men inte simmar ju de här djuren. Vad gjorde den där? Fy, vad jag började. Jag har hur många spjut som helst. Nej. Okay. Men jag kan plocka upp den från marken och jag kan crafta till. Okay. Men vi ska se nu vad den där gör. Den borde klara sig ganska bra. De här tycker att det är jobbiga när de kommer liksom med eld på en. Så jag brukar du bara kastar liksom tre klubbar. Ja, men så går jag ut och tar tillbaka. Man får inte alltid alla. Nu brinner din björn. Så. Ja. Det här blir lite coolt. Nej men herregud vad ni är nu. Just när jag ska visa hur bra ni är på att slåss så dör ni alla. Typiskt. Nå ja. Ja. Men det här tycker jag liksom att det är grejen med hela spelet, att man liksom har djurkompisar som är med och hjälper till. Mm. Men när man sen funderar på det här själva, vad jag håller på med. Fånga den här, ta emot den här och ta den där. Så det är ju inte liksom, det är ju inte sådär jätteomvälvande nu det här själva liksom, vad man håller på med, de här striderna. Ja. Det är samma sak om och om igen. Det är liksom djuren som är grejen. Ja, jag vet inte hur många sådana här outposts det har varit den liksom som jag tagit över. Och också andra missions och annat vad man ska göra. Den har fastnat. Man måste ge lite kött så kommer. Vad höll jag på att säga? Du pratar om missions. Ja, att de är alla lite det här samma på något vis. Mm. Men jag tycker att det skulle ha varit en bra idé att göra ännu större skillnad med de här djuren, att det är faktiskt bara vissa som är bra på att vara med så här och slåss ut i det öppna, att du inte kan ta liksom med dig vad som helst. Det börjar kanske lite kännas nu i de här svårare
striderna. Men då i början så hade det absolut ingen skillnad. Jag var igenom halva spelet för jag visste att det var någon skillnad på de där djuren att vilka man har med. Det var liksom mer en kosmetisk. Ja, varför gör jag sådär? Men på ett sätt är det ju bra det också. Jag menar, om man föredrar grävlingar framför björnar så ska man kunna ha det. Ja, men det blir lite tråkigt. Jag tycker liksom att det borde finnas lite mer av en grej med det. För att nu är det ju också så att det här spelet är inte så där supersvårt. Mm. Att det är ganska sällan egentligen. Det är ganska sällan som man dör om man inte riktigt om man riktigt försöker spela liksom vettigt, så då dör man inte. Nej. Det kan vara ju att de här djuren liksom faller ihop och så ger man en köttbit och så är det där. Mm. Och klarar du det? Ja. Och det här var en av de svåraste. Det var very hard det här. Okej, det verkar det ju nog inte vara. Nej. Jag har haft jätteroligt med det här spelet och skulle så gärna ge det en nia, men det kan jag inte riktigt göra. Storyn är ganska mager och man saknar definitivt en skurk att hata. Dessutom påminner gameplay ganska mycket om de tidigare spelen och det blir lite enformigt i längden. Spelet får därför en 8. Djuren är ju ändå så gulliga. Titta på!